Presskonferens efter matchen mellan Vita Hästen och Västerås. Västerås vinner med 1-0. Vi har Västerås tränare Martin Filander och Vita Hästens Mikael Johansson. Martin, ta oss igenom matchen. Ja, jag tycker för det första att det är en jämn och bra tillställning. Jag tycker det var grymt tempo i matchen. Jag upplever att vi möter ett Vita Hästen som är lite aktivare än vad vi har sett tidigare och lite spelar med mer fart, så då upplever jag det. Första perioden, vi är hyfsat nöjda med den. Hyfsat jämnt skottstatistiken och ja, jag tycker att det är två bra lag. Vi märker att vi är tvungna att korrigera lite grejer i mittzonspelet. Vi blev lite svishade till i mittzon några för många gånger. Så jag tycker andra perioden också, en av våra solidare andra perioder vi har gjort. Jag tycker fortfarande att det är en jämn match. In i tredje, jag tycker vi är nöjda med den här bortamatchen generellt. Vi har problem att få igenom skotten tycker jag idag. Det är därför det blir så stor skillnad i skottstatistiken. Vi såg efter två perioder när vi skjutit ungefär lika många skott, men vi hade noll blockade och Hästen hade väldigt många, sju tror jag. Och sista perioden håller vi ihop det hyfsat. Hästen är både i andra och någon gång i tredje, så har de någon ganska stor chans som de bara ska fram med sina skickliga gubbar tycker jag. Men så håller vi ihop det ganska bra. Vi får väl lite tryck på oss i slutet. Det känns som det är under kontroll hyfsat. Men ja, sen är det ju, tycker jag, eller vad jag har förstått, en felaktig packout, vilket vi kände från början. Men det är som det. Vi studsar emot på dem i år för oss. Som tur är lyckas vi stänga igen det med några jätteräddningar och en grym block i det sista av Borgman som är i princip tombur med en sekund kvar eller någonting. Så att de Vita Hästarna, så de gick för ordentligt och jag tycker att de skapade egentligen tillräckligt för att göra ett mål definitivt, men vi lyckades stänga butiken med grym Dahlbom och lite uppoffrande spel i slutet. Tack Martin. Mikael, din syn på matchen? Ja, jag tycker första perioden är vi bjuder dem på några chanser, några frilägen när vi passar bort dem. Och lite passiva kanske, de är väl lite bättre tycker jag första perioden. Men sen tycker jag vi kommer upp bra och från andra tycker jag vi utmanar riktigt bra och försöker skapa chanser. Vi får dåligt betryck på det. Jag tycker Västerås är bra och sätta fast oss i hörnen och vi får inte loss pucken. De är väldigt duktiga på att överbelasta. De är väldigt konsekventa där och starka i egen zon. Men vi skapar tillräckligt med chanser för att göra mål, men vi är ju för ofarliga där tyvärr. Och det som avgör idag är ju powerplayet, där de är riktigt starka. De gör ju mål i sitt första PP och de chanserna vi har tycker jag vi flera stycken slarvar vi bort med för slarvigt passningsspel och det går kanske en minut innan vi får sätta upp spelet. Så det är ju det som avgör och Västerås är ju riktigt bra. Det är ju bästa laget i serien på att spela i numerärt överläge också. Sen på slutet där tycker jag vi skapar riktigt bra chanser. Vi tar ut målvakten och gör det på ett bra sätt och det är ju grymma chanser vi får, men målvakten är grym där och sen såg jag inte att han var någon som blockar, men det stämmer säkert. Så det är surt. Vi är lite fullösa tyvärr och blir nollade igen då. Tack Mikael. Varsågoda för frågor. Inga frågor, då säger vi tack till Martin och Mikael. Tack så mycket. Tackar.